Jeci Novo Josef. Bra, Bysse! 10 meter av sig, Roma! Bra, Bysse! Oj. Mata! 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 Ja! Det är en riskvårdelse. Shit. Åh, det är straffet. Det är straffet. Nej, du måste hålla på andra spaden. Nej, det är fint. Den är så fort. Se vidare, se vidare. Bra. Nu är det bara att köra. Ja, till Oda. Ja. Slå nok, slå nok. For en goal. Handspark. For en goal. Se gutta. Nei. Og så må man. De to der, den kjøper mye kule sammen, ass. Åh, fy. Nå må han vri den opp i venstre vinkel da. Han prøver seg ikke. Litt høyere bare. To mål skår. To mål skår. Ja, det er det. Ferdig. Da gir vi oss her på Nesodden stadion. Nesodden-tangen.